Hej och välkomna till Karlstad domkyrka för att fira högmässa idag den 28 januari. Dagens tema för högmässan är nåd och tjänst. Vi välkomnar er som har kommit till kyrkan och er som följer oss via digital sändning. Idag så kommer vi följa första årsgångens textläsningar och i psalmboken så finns dessa på sidan 1335 till 1336. Vi kommer att samla in en kollekt idag och det gör vi i slutet av högmässan om man vill lämna sitt bidrag här i kyrkan. Det går också väldigt bra att swisha och då finns det swishnummer i kyrkbänken. Dagens kollekt går till Karlstads kyrkliga stadsmission. Och bidraget går då till deras arbete på Stadsmissionen som ger stöd till människor i existentiell utsatthet. Stadsmissionen serverar frukost och lunch till en mycket låg kostnad. Framförallt välkomnas man av respekt och varmt bemötande till en trygg och vänlig miljö. Idag så firar vi ju då högmässa och det betyder att vi också kommer att ha nattvard och vi tillämpar indiktion vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och själv doppa det försiktigt i vinet. Om man inte vill ta emot bröd och vin så går det bra istället ta emot en välsignelse och då lägger man sin ena hand på motstående axel som ett tecken till prästen på detta. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv i Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
Vi är samlade i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. 70 dagar före påsk är det idag när vi firar söndagen med det lite besynnerliga namnet Septuagesima. Det betyder att vi är i förfastan, en tid då vi börjar fördjupa vår reflektion över hur vi lever våra liv. Och samtidigt får vi ta emot Guds nåd som kraft till ny tjänst och som förlåtelse. Så låt oss be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: du är förlåten. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Låt oss be dagens bön. Gud, du som är alla herrars herre och kallar oss till tjänst i ditt rike. Hjälp oss att höra dig och känna igen de uppgifter du anförtror oss. I Jesu namn. Amen.
Förordet till den gammaltestamentliga läsningen lyder enligt följande. Jeremia är förkrossad över hur hans folk beter sig och över att de inte håller sig till Herren, sin Gud. De är övermodiga och litar inte längre på Gud utan tror att de kan klara sig på egen hand. Jeremia profeterar dem om att om de inte vänder om, men om de är beredda att ändra sig finns det hopp eftersom Gud är god. Och vi läser ifrån Jeremia kapitel 9, verserna 23-24. Så säger Herren. Den vise ska icke vara stolt över sin vishet. Den starke inte över sin styrka. Den rike inte över sin rikedom. Den som vill vara stolt ska vara stolt över detta. Att han har insikt och kunskap om mig, om att jag, Herren, visar i kärlek, i rätt och i rättfärdighet på jorden. Ty däri har jag min glädje, säger Herren. Så lyder Herrens ord. Så lyder förordet till episteln. I apostlagärningarna kan vi läsa om de missionsresor Paulus gjorde. Bland annat får vi veta att han under 1,5 år bodde och predikade i staden Korint i Grekland. När han reste vidare skrev han flera brev till församlingen i Korint, varav 2 finns bevarade i Nya testamentet. Idag läser vi inledningen av det första brevet. I första Korinthierbrevets första kapitel, verserna 1-3. Från Paulus, genom Guds vilja kallad att vara Kristi, Jesu apostel, och från vår broder Sostenes till Guds församling i Korinth, till den som helgats genom Jesus Kristus och kallats att vara helig tillsammans med alla dem på varje plats, som åkallar vår Herre Jesu Kristi namn, deras och vår Herre. Nåd och frid från Gud, vår Fader och Herren Jesus Kristus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Det är hämtat ur Matteusevangeliets 20:e kapitel, verserna 1 till och med 16. Jesus sa: "Med himmelriket är det som när en jordägare vid dagens början gick ut för att leja arbetare till sin vingård. Han kom överens med dem om en dagspenning på en denar och sände iväg dem till vingården. Vid tredje timmen gick han ut igen och fick se några andra stå sysslolösa på torget. Till dem sa han: "Gå bort till vingården ni också. Jag ska ge er skäligt betalt." Och de gav sig dit. Sedan gick han ut vid sjätte timmen och vid nionde och gjorde likadant. Vid elfte timmen gick han ut igen, och när han såg några andra stå där sa han: "Varför står ni här hela dagen utan att arbeta?" De svarade: "Därför att ingen har lejt oss." Då sa han: "Gå bort till vingården ni också." På kvällen sa vingårdens ägare till förmannen: "Kalla samman arbetarna och ge dem deras lön. Börja med dem som kom sist och sluta med de första." De som hade lejts vid elfte timmen kom fram och fick en denar var. När sedan de första steg fram trodde de att de skulle få mer, men de fick var sin denar de också. Då protesterade de och sa till ägaren: "De där som kom sist har bara hållit på en timme, och du jämställer dem med oss som har slitit hela dagen i solhettan." Då sa han till en av dem: "Min vän, jag är inte orättvis mot dig. Vi kom ju överens om en denar. Ta nu vad du ska ha och gå. Men jag vill ge den sista lika mycket som du fick. Har jag inte rätt att göra som jag vill med det som är mitt? Eller ser du med onda ögon på att jag är god? Så ska de sista bli först och de första sist." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vem i berättelsen om arbetarna i vingården är du? Är du den som är på plats först av alla på morgonen, redo att ta itu med arbetet, nöjd med ditt uppdrag och din lön, ända tills det kommer några andra och får samma lön som du, fast de arbetar kortare tid? Det där är inte rättvist, kanske du tänker. Är du kanske jordägaren, den som behöver så många medarbetare att han går ut och anlitar dem som står på torget och som ingen annan har lejt förut? Sen ger du alla samma lön, oavsett om de har arbetat hela dagen eller bara någon timme. Kanske blir det så när man har riktigt stor brist på arbetskraft. Eller försöker jordägaren göra det lätt för sig? Alla får samma lön. Här läggs ingen tid på att utvärdera arbetsprestationer och sätta individuella löner. Eller hör du till dem som blir i anspråk tagna i sista stund? Kanske har ingen frågat efter dig förut.
Men strax innan tiden rinner ut får du ett uppdrag. Och till på köpet får du samma lön som de som varit igång mycket längre. Vilken vinstlott, kan man tänka. Hur det än är och vem du än känner igen dig i mest, så är det här en berättelse som väcker känslor. Och det är intressant att fundera över vad det är som gör att man reagerar på det ena eller andra viset. Det är en berättelse som vänder upp och ner på ett rättvisetänk som är utbrett i vårt samhälle. Att man ska få belöning efter prestation. Det är en berättelse om hur annorlunda det är med himmelriket, med Guds logik och med Guds människosyn. Låt oss grotta ner oss lite i det, och varför inte börja hos jordägaren som får representera Gud och det gudomliga ledarskapet. Gud har mycket att stå i. Det kan vi vara överens om i vår värld. Det finns mycket att ta tag i. Och vilka ska Gud ta hjälp av i det arbetet? Jo, men det är ju oss människor, de som Gud har skapat till sin avbild. Vi som har vissa likheter med Gud, som förmågan till tro, hopp och kärlek. Gud tror och hoppas på oss och på framtiden. Och Gud älskar sin värld och oss människor. Vi har också dessa förmågor att kunna tro, hoppas och älska. Sen kan dessa förmågor omsättas i handling på olika sätt. Närmare bestämt på det sätt som Gud har menat för var och en av oss. Det kan vara lite klurigt att upptäcka vilken som är just din uppgift. Men den finns, för vi kan alla bidra på olika sätt. I vingården är några bra på att plocka druvor, andra på att rensa och ansa. En tredje kategori kan tänka ut hur man smartast ordnar med bevattningen. Men det finns också kanske en fjärde grupp som inte alls har det praktiska handlaget, men som är bra på att uppmuntra sina kamrater. Så finns det de som håller koll på rasterna, så att alla får vila och umgås lite grann. Det behöver vi. Och så några som ser till att det finns mat och dryck att fylla på med. Alla behövs, och Gud har inte råd att låta någon stå vid sidan om. I vår världsliga och ekonomiska logik däremot, där ska allt bli effektivare. Där ska allt vi gör helst gå lite snabbare och kosta lite mindre att utföra för varje gång. Det gör att vi har kommit att sortera ut oss själva. Vi anses för trötta, för gamla, för unga, för oerfarna, för stelbenta, för tankspridda eller för ofokuserade. Listan på de tillkortakommanden som vi tillskriver oss själva och våra medmänniskor kan göras lång. Och så blir vi liksom stående på torget i förhoppning om att någon ska behöva oss. Men Guds logik är annorlunda. I gemenskapen kring Gud och i Guds arbetslag behövs verkligen alla. Och alla värderas lika. Det är en befrielse och ett glädjebud för oss alla som någon gång känt eller känner att man befinner sig lite i utkanten eller är ute i sista minuten. Kanske kom du, precis som jag, att söka dig till kyrkan och pröva att tro på Gud sent i livet. Kanske vet du inte ännu om du tror, men söker och längtar. Kanske vill du tro, men tvivlar ändå. Och det är okej, för du behövs som du är. Och Gud vill att du ska vara med på samma villkor som alla andra.
Men hur är det då med de där som kom först och som tyckte det var orättvist att de som kom senare fick samma lön? Handen på hjärtat, så tror jag att de flesta av oss någon gång också känt något av detta. Det som vi kan benämna som missunnsamhet. Om du äntligen fått något som du längtat efter, om det så är ett intressant jobb, ett par nya jeans, en nyare bil, en efterlängtad resa, eller kanske mest eftertraktat av allt. Bekräftelse, beröm och uppmärksamhet. Och så kommer grannen eller kompisen och har en finare bil eller ett par dyrare jeans eller får mer beröm och uppmärksamhet för samma prestation som du. Eller kanske till och med för en i dina ögon något sämre prestation än din. De som kom först till vingården och arbetade längst protesterade. När de anställdes, då var de nöjda med sin lön. Men när några andra som de antog uträttade mindre fick samma lön, kändes plötsligt den egna lönen dålig. Usch, det här med missunnsamhet, det får en verkligen på ett trist humör. Det är klart att vi ska rätta till osakliga löneskillnader på vår arbetsmarknad och vi ska säga ifrån mot orättvisor. Men att ständigt snegla på andra och jämföra sig med andra, det bidrar ju varken till arbetsglädje eller livslust. Och ofta har vi ju inte heller hela sanningen. Med dagens sociala medier så har ju möjligheten att jämföra sig ökat lavinartat. Förr kunde du snegla på grannens bil över trädgårdshäcken eller på kompisens jeans i matkön. Men nu får du också reda på hur många vänner han eller hon har. Och du kan jämföra med hur du har det. Du ser vad han äter, hur mycket hon tränar och hur mysigt andra verkar ha det enligt sina statusuppdateringar. Allt läggs samman och adderas till den oro som vi människor ofta känner inför oss själva och som kokar ner till frågan, duger jag? Och det rungande svaret på den frågan ger ju Jesus idag i sin liknelse om arbetarna i vingården. Ja, du duger. Oavsett om du kom först eller sist. Kanske är vi alla både först och sist i något avseende. Missunnsamhet, när vi anser att andra värderas för högt eller har det bättre än de förtjänar, det drabbar ju oss själva värst. Det tar ner vår glädje över livet och de sysslor som vi har anförtrotts. Och vad vet vi om hur andra har det egentligen? Det är inte vår uppgift att värdera vad andra förtjänar och inte. Gläds med den som det går bra för. Och låt oss inte se med onda ögon på den som är god mot andra. Det finns plats för dig i Guds gemenskap. Du är efterfrågad. Och det finns också plats för din granne, din kompis och för den som står på torget och väntar på att någon ska bjuda in. Amen. Låt oss tillsammans stämma in i vår kyrkas bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda.
Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Lyssna till kyrkans förbön. Gud, till dig som ger förlåtelse i överflödande mån kommer vi i längtan efter att fullgöra din vilja i våra liv. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att du tar oss människor i din tjänst. Använd oss, Gud, med alla olika gåvor som du gett oss. Tack för att du ger oss den kraft vi behöver. Hjälp människor att hitta uppgifter i livet som stämmer med vad var och en kan och vill. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp kyrkan och församlingen att se när människor arbetar för hårt. När arbetet till sist blir det enda som finns kvar. Vi ber om hjälp att kunna ställa upp för varandra och om mod att visa på dig som är som en källa till vila, till kärlek och till nåd. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vår egen arbetsglädje
i skolan och på arbetet och i allt som måste göras hemma. Tack för att vi alla behövs på något sätt och för att du vill visa oss våra egna möjligheter. Gud, bevara oss från att tro att vi får vårt värde genom arbetet. Vi ber om hjälp till var och en av oss att vila i din kärlek. Tack för att du hör vår bön. Möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. För Joel och för Ingrid. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Irma Kristina Hed, i en ålder av 97 år, 10 månader och 3 dagar. Jan Erik Hedberg, i en ålder av 77 år, 11 månader och 3 dagar. Jan Arne Hildén, i en ålder av 63 år, 10 månader och 25 dagar. Johanni Armas Hirvonen, i en ålder av 88 år, 2 månader och 8 dagar. Thomas Janberg, i en ålder av 87 år, 1 månad och 16 dagar. Björn Karl Lennart Ljunggren, i en ålder av 77 år, 10 månader och 2 dagar. Och Sven Bertil Sjöberg, i en ålder av 90 år, 9 månader och 27 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tillsammans med kyrkorna i Borgå-gemenskapen ber vi idag för Church of England, Diocese of Birmingham, med Bishop Michael Walland och Bishop Anne Hollinghurst. För Church of Ireland, Diocese of Cork, Cloyne and Ross och Bishop Paul Colton. Och Evangelical Lutheran Church in Denmark, Diocese of Elsinore, med Bishop Peter Birk. Vi ber också för vårt eget stift, för Karlstad stift och vår biskop Sören Dalevi. Vi ber för alla pastorat och församlingar, för alla människor som lever och vistas här i vårt stift. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Nåd och frid tar vi emot från dig, Gud, vår Fader och Herre Jesus Kristus. I Jesu namn. Amen.
Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är för vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Du håller världen i dina händer och nämner oss alla vid namn. Varje människa har du skapat till din. Du gav oss livet för att vi skulle höra samman med dig. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du, allt levandes skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag som du har bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor.
Och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son här i vår mitt. Den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig. I din heliga ande vill vi prisa ditt namn idag och alla dagar. Från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er alla. Nu är allt tillrätt.
Vi har tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevara oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Kristus, vi tackar dig för din outsägligt rika gåva. Du blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger. Hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått, tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemligheter, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Amen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Guds rika välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid i Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Låt oss gå i frid. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.